segla tyskan check och glad. Hej alla glada! Så var det då dags för Nygammalt igen. Välkomna är ni hörni, och jag ska be också få säga nu direkt så här välkommen till Örebro Folkdansgille. Leif och Karin, där är ni. Leif och Karin, de är, vad är det, ni är folkdansledare eller vad? Det är vi, vad säger man? Så säger man det. Nu är det så här att vi har gjort till vana att visa lite dräkter, hur de ser ut så här i vårt avlånga land. Och här är alltså nu en dräkt som Leif bär, den kommer ifrån. Ifrån Småland, södra Unnaryd kommer den ifrån. Kommer du också därifrån? Det gör jag, ja. Kommer från Jönköping. Men nu är du Närking. Ja. Och Karin, du har en så vacker dräkt, var är den ifrån då? Från Bohuslän, Fräknehärad. Fräknehärad. Vad står det där? KKD, är det dina initialer där? Ja. Det är det, ja. Har du gjort den själv? Ja. Det har du. Tänk att vi har nästan alla flickor som har varit med oss här, de har sytt sina dräkter själv. Jag brukar fråga sådär, hur lång tid tar det att göra en sån här? Vet du hur många timmar du har lagt ner på det? Nej, det tror jag inte jag kan svara på, men det är åtskilliga. Det är till och med det. Ja, jag undrar när jag får svar på det någon gång, hör du. Det är inte någon som har riktigt kunnat veta, men det måste vara många timmar. Ja, det tror jag för de flesta i alla fall. Ja, ja, ni vill väl dansa nu, och vi ska inte prata mer om det, utan nu så ska vi vända oss till bröderna Lindqvist. Vad skulle man kunna tänka sig att ni spelar för någonting? En mazurka. En mazurka ska det bli. Varsågoda. Rulles mazurka heter mazurkan som Lindqvistarna spelade. Och här är nu Kerstin Forslund, välkommen. Tack för det. Om ni till äventyrs tycker er att ni har sett Kerstin förut i Nygammalt, så stämmer det alldeles utmärkt, för hon har varit med förut. Och först så var du med i en grupp som hette? Älvdalingarna. Och sen kom det en grupp som hette? Small Town Singers, och nu är du solosångerska. Och det ska du få bevisa nu, för nu ska du sjunga någonting som heter vadå? Nu grönskar det till dalens famn. Varsågod. Nu grönskar det i dalens famn, nu doftar äng och liv. Kom med på vandringsfärd i vårens glada tid. Vår dag är som en gyllene
Och här har vi Max Rogers orkester ifrån Norrköping. Välkomna. Och jag vänder mig osökt till den herren i gänget som har det tjusigaste namnet. Larsson. Larsson. Bosse Larsson. Samma här. Där ser ni. Ja, nu är det alltså två Bosse Larsson i Nygammalt ikväll. Vad trevligt. Ja, Nygammalt, nu är ni här och det hoppas jag ni tycker är bra. Ja, vi tycker det är fantastiskt här. Det är en sån fin lokal och det är högt i tak och fin akustik framförallt. Ja, det är det. Ja. Och det kommer mig att tänka på en gammal historia som vi har upplevt en gång. Ja. Vi var och skulle spela på ett ställe och vi frågade folkparkschefen där om det var bra akustik. Ja. Och då svarade han på sitt bygdemål: jajamensan, vi har vädret hela dagen. De kan inte bara berätta historier i det här gänget, de kan spela också. Vad är det vi får höra nu för någonting? Det är en rysk folkvisa som är bearbetad av Mats Olsson som heter Selene. Varsågod.
Ja, kära vänner, den här fryntlige och gode och glade mannen, han behöver väl egentligen inte någon närmare presentation. Kjell Wigren, välkommen. Tack så mycket. Tack så mycket. Det är faktiskt så här att folk har ringt och skrivit till mig och frågat. Kjell Wigren, den ser man bara skymta till ibland i rutan. Han springer omkring och sjunger lite allsång och sen är han lite här och där. Kan inte han få vara med lite mer? Vad gör han egentligen? Ja, vad gör du egentligen? Ja, jag är musikalisk ansvarig kan man väl säga. Jag är lite springpojke. Jag söker reda på tonarter, jag letar lite allsång, jag repeterar med Lindqvistarna, repeterar med artister, spelar lite gitarr och lite banjo. Och, ja, det är en hel del som du märker. Nu är det så här att nu ska Kjell Wigren sjunga för oss, för det har man nämligen bett att han ska få göra, och då ska det bli någonting som heter... Min sann. Nej, den heter Spåvals. Ja, det gör jag. Varsågod. Ja, när man stegar ombord så vill man veta ett ord om det öden som vänta och vinka. Och därför spår man sig först för att stilla sin törst. Och jag tror på det utan att det blinka. Så en kväll satt jag i Tokyo hos en käring vid ett bord. Hon tog fram en kortlek, la stjärna och sa: är det några särskilt det min herre vill ha? Eran far har köpt en Kokio och förstört sin nya Ford. Och så finns här dödsfall på grund av slarv. Det betyder 4-5 tusen i arv. Men det är livat ändå, för hur man än håller på, så nu är jäntorna kringen minst 2 och 2. Det måtte vara något visst, jag tackar tusan för sist. Man är väl svensk, så det kan förslå. Ja, men det är livat ändå, för hur man än håller på, så nu är jäntorna kringen minst 2 och 2. Det måtte vara något visst, jag tackar tusan för sist. Man är väl svensk, så det kan förslå. Efter detta lilla sällsamma spel så har vi nu här Orsa spelmän. Välkomna. Herr Moreus, han står närmast mig. Ni är så rysligt fina och ni har... Är det förskinn man kallar det där? Nej, det heter skimpa det här. Vad heter det? Skimpa. Skimpa? Ja. Jaha. Men det är någon slags förkläde i alla fall, är det inte det? Ja, det är förkläde. Och det är väl Orsa direkt? Ja, det måste det ju vara. Ja. De här spelmännen, är det hela Orsa spelmanslag? Nej. Nej, det är mycket liten del av Orsa spelmanslag det här. Ja, de är väldigt stora. Ja, det eller bara, stort antal annars. Bara växer. Ja, vi gör det. Vad ska ni spela för oss? Vi ska spela en gånglåt som är efter en soldat som heter Beck. Mm, gör det. Thank you.
Ni tittare, ni skickar ju brev till oss ibland och talar om vilka ni vill se här i TV-rutan i Nygammalt. Och en av dem som har varit väldigt flitigt önskade den sista tiden här, det är Roland Cedermark från Sveg. Välkommen. Glad spelman på dragspel. Ja. Det är väl rätt att säga? Det är rätt. Nu har Roland med sig en trio här bakom sig som inte går av för hacker. Roffe Berg, välkommen. Välkommen. Gitarr. Pelle Höbinger som spelar trummor. Jag får väl gå ner så Bengt Hansson på basen syns. Välkommen Bengt. Och nu så ska det bli något svängigt. Ja, vi tar Alexander Ragtime Band. Det gör vi. Och ifrån Västmanlands metropolen Sala kommer här Jan Helges. Välkomna. För Helge, det är ju Västmanlands metropol nummer ett, Sala. Ja, det är väl inte Sala, det är väl Västerås. Alltså, ja, jag tänkte du skulle anamma det. Det gör du väl gärna, hoppas jag. Ja, Sala-ligan sa förresten Helge att det här var, stämmer det också? Nej. Nej, det stämmer inte, definitivt inte. Nej, för det är inte bara Sala bor med i ditt gäng, hörru. Vi är två ifrån Sala, det är Janne och jag, och sen är det Kent och kompet från Lidköping. Så är det. Ja. Kent Synnergren, jag som är en ung dragspelare som står ute på kanten. Kent, ja. Hur gammal är du nu? Du är 15 år. 15 år har du blivit. Ja, Jan Helge, då är det bara att sätta igång. Vad ska det bli för någonting? Ja, vi spelar en vals som heter Avestaminnen av Axel Hedlund. Varsågoda. Thank you.
Och så, mina vänner, så är det då dags för maestro Ricke Löv och favoritorkestern. Ja, säger Jack på här bak. För opassande munterhet. Ja, ingen disciplin på dem. Ja, kära vänner, då är det operettdags som ni kanske förstår. För att då är favoritorkestern här. Och Glada Änkan. Glada Änkan ska det bli. Ja, det. Och vi har nu ikväll glädjen och äran att få se Monica Brynnel och Ulf Björkegren här. Välkomna. Och så säger jag då bara, maestro Löv, var vänlig och spela upp. Kan inte. Varför? Därför att läppar tala, läppar tiga, håll mig här. Eller hjärtat orden stiga, ja, på bifallet hör ni ju att ni är välkomna. Ja, tack. Monica Brynnel, ja. Som... ja, du är nästan... Jag ser på dig, du undrar varför jag har så mycket fjädrar. Nej, du... Titta här. Ja, och... Nej, det går inte. Så sitter en annan liten indian där borta, så tänkte jag, då får jag också lite fjädrar. Ja, det får du göra, ja. Din lilla son. Ja. Monica, varför är du så sällan i Sverige? Jag är hemma så ofta jag hinner och kan. Och när du frågar mig... Kommer jag som en skott. Ja, vad skönt. Men du, den här killen, alltså, till för 5 minuter sedan uppe i sminklogen så kom jag underför mig att han var göteborgare. Alltså, märks inte det? Eller, nej, har du inte märkt det? Nej, det kan... Vadå? Ja, nu ja. Nej, men det går bort så småningom det där. Man... Det ska du väl inte? Nej, ja. Ulf, vad gör du nu för tiden då? Jag har precis blivit färdig med en
med ett par föreställningar av Peri Koll på Södra Teatern. Mm. Ska ut lite grann i landet med det. Turnera? Ja. Nu så ska det bli mera tjusig operett, för nu har man ställt in en liten, vad är det, en vas? Men ja, ja, det måste vi befinner vara... oss i Kina. Det gör vi, ja. Ja. Det gör vi, ja. Ja, vilket vi kan höra på språket, för att varken Ulf eller jag har sjungit här på svenska, så vi har lärt det nu. Och det blir nog kinesiska. Ser du det? Ja, vi ska göra det. Då ska vi kanske tala om att det är frågan om Lenets land. Ja. Ja. Och Su, som han heter, han har födelsedag idag, och då tänker jag ge honom den här medaljongen som, alltså det är ingen bild av mig, så... Ja. Nåja, då går jag, då går jag. Det är din födelsedag idag. Och du ska få den här av mig. Du kunde inte ge mig en bättre gåva. Jag ska alltid bära den närmast mitt hjärta. Vad har all elden i ditt öga tänt? Denna ljuva vän.
Svenskfinnen hette den där låten som Jan Helge spelade. Det var en snoa som ni märkte. Nu kommer Roland Cedermark tillbaka och då ska det bli någonting som heter San Antonio's Rose. Jag kan tala om att vi kommer att få träffa Roland Cedermark i ett alldeles eget program lite längre fram över. Och då han kommer att spela några trevliga melodier igen för er. Nu, mina vänner, så ska ni få vara med om en urpremiär av en liten låt här som Per Martin Handberg har skrivit. Den här låten den fick Mats Olsson utav Per Martin för länge sedan. Och den har legat, sa Mats, i hans skrivbordslåda och väntar på rätt tillfälle att få spelas upp. Och han tyckte att den skulle passa bra i Nygammalt, så därför står nu Max Rogers Klara här uppe på scenen för att spela upp någonting som jag tycker passar väldigt bra eftersom den heter Äntligen fredag. Varsågoda. Äntligen fredag och trista veckans slut. Nu får jag slippa ut. Jag tar min bil och flyr någonstans. Gamla mamma till sol regnade och var och dans. Det kunde du ha sagt med samma. Äntligen fredag, du skryter och tar i. Äntligen fredag, dit längtar också vi. Om en sak är vadå, vadå, vi överens att efterleda. Måndag, onsdag, onsdag, torsdag kommer äntligen, äntligen fredag. Mm.
fredag och trista veckans slut. Äntligen fredag, nu får jag slippa ut i ensamhet. Men hör du, min bok i hand, som rörande saga. En kväll på natten och drömmens land. Men kom då inte sen och klaga. Äntligen fredag, du gör ju som du vill. Äntligen fredag, men gör dig inte till. Må det var bra, vi svarar det sig. Ja, vi är väl vi att efterleda. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag kommer äntligen, äntligen fredag. För efter måndag, tisdag, onsdag, torsdag kommer äntligen, äntligen fredag. Kottis från Frykerud spelades utav Lindqvistarna. Och om ni undrar vad dansarna från Örebro dansade för sorts variant utav Kottis, så brukar man kalla det där för latmanskottis. Men det lär också vara faktiskt ursprunget till Kottisen när den kom till Sverige, och jag tror att det var från några av våra latinländer, så kallades den då pas de quatre, och det blev så småningom försvenskat till spadekatt. Och så dansar man den i Örebro, och det dansar man på många ställen i Sverige förresten. Nu står då Orsa spelmän bakom mig här, och de ska spela nu en polska utav Gulis Erik. Varsågoda. Thank you.
Kerstin Forslund, vad är det du håller i din hand? En spillopipa. En spillopipa, skulle du nu förklara. Är det en flöjt? Slagsflöjt är det, va? Ja, med 8 fingerhål. Och det är en typisk dalsk? Ja, det är det. Från Eversberg. Det är gjord där. Från Eversberg, ja. Där gör man alla fina spillopipor. Ja. Jag har faktiskt också fått en sån där, men jag kan inte spela på den. Men det kan väl du, förmodar jag. Jag ska försöka. Vill du ta en liten trull åt mig? Mm. Ja. En polsk trall. Ja, gör det. Kärlek jag har till dig, så hänger den upp i skorsten, och ifrån skorsten och ner i spjäll, och ifrån spjäll och ner i aska. Och vill du se någon mera efter den, så gå i aska och krafsa. Bra! Ja, Kerstin, nu ska du sjunga en liten sång till för oss. Vad blir det då? Jag ser på dina ögon. Gör du det? Ja. Ja. Jag ser på dina ögon att du har en annan kär. Ack, skönsta lilla vännen, säg hur det då är. Så vill jag så gärna Nu så ska det bli allspel utav alla våra spelmän här. Ricke Löv och hans mannar står klara, och här uppe på scenen har då Orsa spelmän fylkat sig kring Lindqvistarna. Och så ska det då bli en, ja vad är det, Folke, du måste hjälpa mig här. Vad var det ni skulle spela? Det är en polska från Boda. Polska ifrån Boda, ja. Varsågoda. Thank you.
Med polska ifrån Boda då säger vi tack så mycket för ikväll. Nästa fredag då får ni som vanligt träffa Bernt Egeblad i hans nöjesliv. Och om 14 dagar så ses vi igen om ni vill. Vi ska som vanligt sluta med allsång förstås. Och på våra papper står det Fryksdalsdans nummer 2. Det står det på dina också. Ja, det gör du visst det. Dansen den går på Grönan Äng. Det ska det bli. Och nu vill jag att alla ska komma med och vara med i vår final. Monica, här får du en liten lapp sådär. Så kan ni väl... Ja, är ni med nu? Ja, visst, varsågod. Här får du. Då börjar vi när som helst, ja. Ja, dansen den går på Grönan Äng. Vindarna står i munterlängd. Och solen röd och röd. Thank you.